SVT gjorde nyligen ett reportage om en familj som gömmer en ensamkommande som fått avslag på sin asylansökan. Familjen bor i Jämtland och har gett den här mannen både tak över huvudet och mat. Vad säger du, Emmy Mikaelsson? Hur ser du? Vad är din spontana reaktion? Ja, alltså min spontana reaktion är ju förstås blandad. Alltså SVT vill lyfta fram den här familjen då. Men det handlar inte om familjen egentligen, det handlar om den bredare politiken. Har man fått ett utvisningsbeslut, då ska man utvisas. Det har politikerna sagt gång på gång. Så då tycker jag man ska faktiskt följa det när man säger det. Samtidigt som SVT gör det här reportaget så Polismyndigheten har ju letat efter den här personen. Vad sänder det för signaler, tycker du? Alltså jag tycker det sänder dubbla signaler till samhället. Först har vi politiker som säger att de vill ha lag och ordning, att de vill ha ordning och reda i migrationspolitiken. Samtidigt så gör public service då, som är skattefinansierat, ett sånt här reportage där de lyfter fram familjen och inte alls fokuserar på vad som är problemet med politiken. Det blir väldigt förvirrande för de som kollar, tror jag, framförallt. Statsminister Stefan Löfven har ju gång på gång gått ut och sagt att personer som fått avslag på sin asylansökan ska lämna landet. Hur ser du på det? Görs det något konkret? Eller? Det görs absolut ingenting konkret och det kan vi se här. Det är ett praktexempel på det. Det är ju Morgan Johansson och Stefan Löfven som är ansvariga för de här frågorna. Och vi ser att nu har det gjorts ett reportage och ingen faktiskt agerar. Alltså, det räcker ju inte med ord från Stefan Löfven och Morgan Johansson. De måste faktiskt agera också. Men hur är det här med, är det direkt olagligt att gömma någon som befinner sig illegalt i landet? Eller hur ser det ut? Ja, alltså det här juridiska är förstås väldigt komplext och det är lite oklart. Men samtidigt så tycker jag så här, det är många som säger att det ska bli brottsligt att göra såna här saker. Man kan ha olika åsikter om det, men jag tror att framförallt så ska fokuset ligga på politiken och vad som faktiskt inte fungerar. Vi vet inte vilka de här människorna är och vi bygger ett skuggsamhälle där vi har inte koll på vilka det är. Det kan vara farliga människor, det kan vara kriminella. Nu behöver det inte handla, den enstaka personen behöver inte vara farlig förstås, men vi kan se att om vi fortsätter på det här spåret så bygger vi ett farligt skuggsamhälle. Sverige har ju tagit emot väldigt stora volymer av migranter på senaste tiden och de här personerna som många gånger befinner sig illegalt i landet och som fått avslag på sin asylansökan har ju rätt till i princip fri tandvård eller tandvård för 50 kronor då, och vård och gratis skolgång. Hur ser du på det? Jag tycker inte det är rättvist mot svenska skattebetalare. Jag tycker inte att människor som inte har rätten att vistas i vårt land ska ha samma rättigheter som svenskar, om inte mer rättigheter. Jag får inte tandvård för 50 kronor. Så att det blir ju alltid de här dubbla signalerna. Politikerna säger en sak, men sen blir resultatet något helt annat. Och det är inte rättvist mot svenska medborgare. Och vad är din slutsats av detta? Nej, men min slutsats är bara att om du har fått utvisningsbeslut så ska det utvisas och de här människorna som inte har rätten att befinna sig i vårt land ska inte få specialrättigheter eller subventionerad tandvård, utan de ska helt enkelt utvisas. Tack så mycket, Emmy, och tack för att ni tittade på Riks.